Och dagens pass, för er som missade det, handlade om Ushiro Mabushi till grönt bälte och skillnaderna mellan Ushiro Giri och Ushiro Mabushi. Som är stora skillnader även om de är kusiner på långt håll. Så är ju den ena bakåt, den andra med snurr. Vi gick också igenom gard, hur man kan dölja den, inte börja så här, i vilket flöde man kan lägga den och hur motståndaren rör sig. Vi gick igenom den på lårhöjd och i huvudhöjd. Giran och Jodan. Det var där ni missade igår, ni som inte var med, även om det var fullt dojo. Usch!